Okej, Isak. Så här då. Sex. Varför heter en fitta och en kukalva så jävla het du? Okej, förlåt. Så här då. Okej, nu har jag hittat två fittor och två kukar. De kan ha sex. Ja, men det är väl inte det som är svårt, va? Nej, vad är det som är svårt? Ja, men typ allt runt omkring. Kärlek till exempel. Ja, men det händer ju här. Ja, men det behöver vi väl ändå inte. Jo. Så kärlek och sex är samma sak. Tycker du det, Alva, på riktigt? Ja. Oh, ge mig pennan. Ja, den har vi till exempel. Både och! Vi kan berätta att religiös begravning känns av barn. Onani är så bra! Sån onani. Alva, lyssnar du här nu? Me too, motherfucker! Är du man eller kvinna? Hon är lite för gammal. Sexuell kontakt. Muskelsammandragningar. Det kan ju vara en synd! Den går dit med den. Apropå det här med sexuella läggningar. Och istället bara avfärdades jag. Du kan vara fjolla, du är ju fyr. Det finns några jättesmala, tunna. Närhet utan sex. Man kan inte ha sex med någon som gråter. Hur ofta tränar ni två hjärnan? Det var Britt. Mustafa. Det är kärlek, Alva. Allt det här. Fattar du? Tillsammans. Fattar du?